felicitera nu att det är bra. Vi är förberedda inför den här matchen. Kanske inte de bästa förutsättningarna på planen och allt runt, men vi är förberedda. Vi vill vinna en till match och ta oss vidare i kvalet. Det är den bästa atmosfären jag har varit med om. Mycket publik. Det blev högt så fort vi kom in på planen och det kändes bra. Vi hade publiken med oss och det var därför vi vann. Jag skulle säga att stämningen i laget är bra. Vi är alla en hel grupp. Vi hänger med varandra mycket. Vi pratar mycket med varandra. Träningarna, vi gör det bra på träningarna. Så det känns bra nu inför matchen. Så jag tror vi kommer ta 3 poäng och åka härifrån. طبعا نعرف المهمية المباراة القادمة ضد فلبين. إذا نكسب الثلاث نقاط راح نتأهل كأس آسيا وتصفيات كأس العالم. طبعا الملعب مو كله زين وراح نغير شوي من لعبنا، ما نقدر نلعب لعبنا اللي احنا نريده، بيها شوي صعوبات بس إن شاء الله راح تكون سهلة. الأجواء زينة بالفندق وبالفريق، تحس إن إحنا عائلة واحدة وعلى أيد واحدة، واستعدادنا للمباراة زينة، كان عندنا تمرينين زينين هنا بفلبين، واليوم عندنا آخر تدريب قبل اللعبة، فإن شاء الله جاهزين ونفرح الشعب العراقي.